Kan du ta oss in i ditt huvud? Hur, liksom, hur funkar det? Du sitter på bänken, du är liksom hjälpgumma, du kan hoppa in i princip vad som helst. Hur tänker man då under en match? Liksom, så här, gud, blir den skadad, jag kan få veta att jag ska bryta. Hoppa där, den skadan som måste hoppa in där. Du förstår vad jag tar det på. På träningarna har jag fått träna på ganska många olika positioner, så jag är ju ganska van på alla positioner. Så det kommer inte bli så här, oj, nu är jag på en helt ny position, utan jag har ju testat på alla. Sen är det klart att man sitter på bänken och försöker ju spela matchen i huvudet samtidigt. Mm. Att kommer jag in där så vet jag ju hur min motståndare är, och kommer jag in där så ser jag hur hon spelar. Sen är det väl alltid lättast när man är på en position och verkligen kan fokusera 100% på den. Men som sagt, jag ser det positivt att kunna spela flera år. Alltså, vad har du pratat med Olivia efter ditt inhopp? Nej, men inte så jättemycket mer än frågat lite hur hon mår och sådär. Och det verkar ju vara positivt, så jag tycker hon har gjort det jättebra och är i jättebra form, så det är väldigt roligt att se. Det är en god konkurrens vi har i gruppen, och det gör också att vi kommer att prestera på högsta nivå. Du har haft lite otur med skador genom åren, sådär liksom, skadebenägen med tröj, men du har haft lite skador. Hur känner du den nu? Hur är det mot kroppen? Nej, det är ingen problem. Jag hade ju någon liten bristning i våras, men de gick över snabbt. Mm. Nu känner jag mig jättebra.